Hej och välkomna till dagens visning av vår visningslägenhet i Spanjoletten i Fixfabriken i Majorna. Kristoffer Jonsson heter jag, jobbar som säljare på HSB Göteborg som ska visa er runt. Och det ni kommer att få se idag det är vår visningslägenhet som ligger i grannföreningen Sannaparken. De husen börjar bli färdiga nu så där har vi en färdig lägenhet som vi kan visa. Lägenheten i Spanjoletten är klara om 2 år ungefär. Slutet av 24, början av 25. Så där dröjer det ett tag innan vi har någon lägenhet vi kan visa. Vi går ut på visningslägenhetens balkong så kan jag visa er lite hur det ser ut utanför huset. Här bygger vi då Spanjoletten som ni kan se här. Och då förstår man att det är ett tag kvar innan vi har någon lägenhet att visa där och innan det blir inflyttning. Man kan också se lite andra hus i området här i Fixfabriken som börjar bli färdiga. Några hus som vi inte ser här är redan färdiga och inflyttade, medan andra håller på att färdigställas. Och här har vi Bruksgatan, där kan man se Älvsborgsbron lite bakom byggkranen här. Man kan också där bakom ana ett lite lägre gult tegelhus. Det är gamla kontorsbyggnaden till Fixfabriken som bevaras. Så den blir en del i Spanjoletten. Det kommer att bli lägenheter i det huset. Och en del gemensamma utrymmen för föreningen kommer också ligga där. Som gemensamhetslokal, övernattningslägenhet, tvättstuga. Det finns också en lokal där som ska hyras ut. Där vi hoppas att det blir ett café så småningom. Tittar vi lite runt här så ser vi lite mer av området. Där det också byggs mer lägenheter. En liten bit bort här kan ni se vagnhallen Majorna, den låga byggnaden. Ett par kvarter bort, den ska vara kvar. Men fram till den så ska det bli nya lägenheter hela vägen här. Så en del är påbörjade och andra inte. Just nu ser man ganska långt åt det här hållet mot Eriksbergskranen och Karlatornet och så vidare. Men där kommer då mer hus som byggs som kommer upp framöver. Så ser det ut från balkongen. Då går vi in i lägenheten och fortsätter att titta där. Nu har vi kommit in i lägenheten igen och står innanför ytterdörren i hallen. Och tittar in och då har vi en del förvaring som man kan se här. I hallen, upp till taket. Vi har en dörr in till badrummet, dit kommer vi lite senare. Nu fortsätter vi rakt fram här, så kommer vi in till vardagsrummet. Som ser ut så här. Och där framme kan ni ha den här utgången till balkongen. Och det är stora fönster som ni kan se, som släpper in mycket ljus. Den här visningslägenheten är ju möblerad också. Och det man kan se med inredning och så vidare är det ju så att man är med och väljer om man köper en lägenhet tidigt. Och det vi har här är det som ingick i den här föreningen i Sannaparken. Så det blir väldigt likvärdigt sen i Spanjoletten. Och kanske lite bättre till och med på en del områden. Vi fortsätter framåt här. Här är balkongen. Den här balkongen är då inglasad. Lite olika beroende på hur de ligger i balkongen, om de är inglasade eller inte. Så det finns både och i föreningarna här. Men den här är då inglasad. Sen vänder vi oss om och tittar bort mot matplatsen. Och köket. Och den här lägenheten har då lite halvöppen planlösning kan man väl säga. Här är vardagsrummet och det är en liten vägg här som delar av köket från vardagsrummet. Vi tar oss bort till köket. Här har vi då inbyggnadsugn och mikro i det här högskåpet. Sen har vi en diskmaskin som sitter här. Det är vita köksluckor i den här lägenheten som ni ser. Och det är skåp upp till. Ganska mycket förvaring i det här köket, skåp upp till och mestadels lådor, utdragslådor ner till här. Och den här bänkskivan
Den här laminatbänkskivan var det som var standard i den här föreningen i Sandaparken, men det är ju återigen så att man kan vara med och välja om man köper en lägenhet tidigt. Och här är spishäll med en fläkt som man drar ut ovanför här. Så ser köket ut i den här visningslägenheten. Den här visningslägenheten är en trea på 81 kvadratmeter. Så nu går vi in i det större sovrummet som ser ut så här. Också med ett stort fönster som släpper in mycket ljus. Och utanför där har vi återigen bygget av spanjoletten som kommer här bredvid. Och sen är det gott av förvaring på den motstående väggen här. Ända upp till taket som ni kan se. Det där är garderober och linneskåp. Så ser det större sovrummet ut. Nu går vi vidare till nästa sovrum. Det är lite mindre. Sovrummet som vi också har gjort till kombinerat sovrum, arbetsrum. Så det finns en säng här. Och där kan man se mig också. Och det finns en arbetsplats här. Framför fönstret. Och sen är det förvaring här också med garderober. Också med bra med förvaring upp till tak. Och där är dörren tillbaka ut till vardagsrummet. Så ser det andra sovrummet ut. Vi går in och tittar i badrummet också. Hur det ser ut. Badrum med tvättdel. Så här är ju då tvättmaskin och torktumlare. Det finns ju också då en gemensam tvättstuga i föreningen. Med en arbetsbänk över. Och återigen skåp med förvaring ovanför. Så där har man en bra arbetshörna. Sen är det kommod här med spegel. Och sen är det en vägghängd toalett. Om ni kan se det. Så det är lättstädat och bra. Och sen är det en dusch här. På vissa lägenheter kan man välja ett badkar om man vill det, men det beror lite på vilken lägenhet det är, hur den planlösningen ser ut. Och sen är det komfortgolvvärme också, som är skönt på vintern. Så ser badrummet ut i visningslägenheten här. Här har vi ett par modeller. Fysiska modeller över våra två föreningar här i Fixfabriken. Den till vänster här är den som vi är just nu, som då heter Sandaparken. Som håller på att färdigställas just nu, där alla lägenheter är sålda. Och den till höger här är då spanjoletten som vi håller på att bygga nu. Där det finns en del lägenheter kvar att köpa. Och som ni ser är det lite olika utseende på husen i föreningen. Det är några lågdelar och det är två stycken högre torn som sticker upp. Och närmast mig här ser ni den gamla kontorsbyggnaden med den här fixskylten som ska upp igen på taket här. Och på taket på den ena delen av ena tornet så ligger föreningens gemensamma takterrass på 12:e våningen. Där man har jättefin utsikt över älven och Älvsborgsbron in mot stan. Så den kommer att bli väldigt trevlig att besöka och den är ju för hela föreningen. De här modellerna är ju fysiska, men på vår hemsida på hsb.se så finns det något som heter bostadsväljare på spanjolettens sida. Där kan man gå in och se spanjoletten. Och lite kvarteren runt omkring också, digitalt. Där kan man ta sig runt i området och titta. Man kan gå in i alla lägenheter så man kan se utsikt från fönster och balkonger. Man kan se lite grann hur lägenheterna ser ut, men inte så mycket. Men det mesta man kan se där, det är egentligen utsikt och hur de lägenheterna ligger i föreningen. Så jag rekommenderar att man går in där och tittar, för där finns väldigt mycket information. Det finns också solstudier så man kan se hur
Solen står på olika balkonger och så är det olika tider på året och på dygnet. Så gå gärna in och titta där. På hemsidan finns också uppgifter till mig, Kristoffer, och min kollega Karin. Så man kan bara höra av sig till oss om man är intresserad av en lägenhet eller man vill ha kanske en fysisk visning här i vår lägenhet. Eller man undrar någonting, så är det bara att höra av sig. Och med det så tackar jag för den här visningen, så kanske vi hörs och ses framöver. Tack och hej!